saker i pausen för att man överraskar publiken. Det är någonting som man inte förväntar sig. Så då när man kommer ut och man har sett första akten, så kommer man ut i pausen, så fortsätter det på något sätt. Sen är det ju väldigt kul också för att man har valet som åskådare att titta på installationen från olika håll. Det skapar en större upplevelse för publiken. Så det slutar inte riktigt, man blir, ja, det fortsätter. Mot slutet av akt 1 i Midsommarnatts dröm så hamnar vi i en ton av allvar helt plötsligt. Vi hamnar i någon slags land där myter och drömmar börjar leva. Och musiken som avslutar akt 1 fortsätter in i pausen. Vi tar ut stråkartetten i foajén. Trevlig stämning samtidigt och att ut svängarna lite musikaliskt. Vi försöker göra publiken redo för akt 2. Jag tror när man mitt önskemål när man har varit och sett den här föreställningen, eller alla föreställningar, är väl att man ska ha glömt bort sitt eget liv ett tag och att man ska ha fått vara med på en resa någon annanstans. Ja, att man ska bli imponerad också faktiskt, tycker jag är häftigt. Man ska liksom kunna tänja på sina gränser för vad som är möjligt. För det inspirerar och det får en på bättre humör. Och det skapar nya möjligheter, kanske.